And even if my pocket's empty. Det här är en fina grejer. Om man ska mäta grejsmätta. Men vi hittar ju de här under kylmedelbilarna på taken. Och då sitter de där för åtgärdat symptom. Den här sprayar man då färskvatten på kylmedelkylarna för att öka kylförmågan i systemet. Grundfelet är att ha för mycket gas i kylmedelvätskan. Och den lägger sig då som en bubbelpäls i rören på insidan på rören och förstör då värmeöverföringen. Och då försöker man öka kyleffekten genom att spraya vatten på dem här. Man får då problem på den kalla sidan att man har inte tillräckligt mycket kyla. Då är det ofta på den varma sidan problemet ligger. Och då är det att man blir inte av med värmen. Det här ökar ju energiförbrukningen på kompressorerna, minskar kyleffekten och du kan få diverse stopp. När vi ser en sån här lösning på ett tag, då vet vi att de har problem. Den rätta lösningen på det här är att åtgärda vätskan, avgasa, rena, säkerställa att den har den kondition den ska ha för att kunna utföra det arbete den är avsedd för. Lämna den här på gräsmattan.